Det är på. Yes. God kväll. Fick du ett mail precis på startskottet? Ja, jag ska trycka störa dig. Men du, vilket reverb och delay-väder det är. Det är det hela tiden. Jag upprepar mig själv. Avsnitt 35, Lamour podcast. Vi ska ge den stora lowdown för höstens elektroniska musiktrender i Gävleborgs län med omnejd, eller vad säger du? Ja, det tycker jag väl låter som en bra innehållsförteckning, dagens men liten avsnitt. Liten detour till Malmö och även Göteborg, va? Och sen UK. Ja, det stämmer. Idag är det bara jag och du här. Jag heter David Holm och du heter Viktor Seiner. Upplägget är som sådant. Fyra låtar var, va? Yes. Två stående segment. Alltså en varsin. Tre låtar var plus ett varsitt segment. Tre plus tre plus ett plus ett blir lika med åtta. Och hur har du tänkt när du har gjort liksom the selection idag? Har det varit en stringent pick eller har det varit mer liksom att du har bara löpt igenom vardagen och sen det som har fastnat på liksom skon har fastnat så att säga? Nej, jag har gjort en som vanligt research på kommande genres i Gävle-regionen. Vad som florerar på nattklubbar, radiostationer. Walkie-talkies tänkte jag säga, vad heter det? Walkmans. AM/FM om vi pratar band. Ja, det är väl mest FM. Jag tror AM inte används så mycket i just här i regionerna. Eller? Kör du AM? Ja, jag är AM med amplitudmodulation. Ja. Mm-hmm. Nej, men vi ska försöka helt enkelt. Jag fick inte svar på det där. Hur har du tänkt? Du har gjort en research och du kommer fram till fyra låtar. Ja, vi har kollat vad som är i pipeline från egna labeln. Vi har fått in en demo. Vi har tänkt vad som är nytt, intressant inom musikgenresfären som jag håller liksom varmt i hjärtat. Så det kommer vi väl få lyssna på idag. Tänker du då? Ja. Jag har tagit fram inspiration och då har jag utgått en låt där trumprogrammeringen tycker jag är väldigt inspirerande för mig personligen. Sen en arrangemanget är inspirerande, en vokalen är inspirerande och en annan är kanske hur man arbetar med effekter. Och alla de här fyra tycker jag har en liten koefficient av att det är trendigt, men det är lite fel. Så att det är trendigt fel på rätt sätt. Okej, men valde du låtarna först och sen såg du att det fanns en rytm eller en trumprogrammering? Eller tänkte du först? Nej, jag hade ett urval, jag hade ett axplock helt enkelt. Och sen så gallrar man ut därifrån. De andra kanske kommer sen, men jag tänkte att det måste komplettera varandra lite. Men det är som vanligt ganska brittiskt när jag är i fart. Ja, det brukar bli det. Men det är bra. Ja. Britterna är ju bra på det där med... Och lite reissues och sånt där också. Bra arbetsmetod. Vi börjar på den här tycker jag. Och ja, sen så pratar vi lite vad som har hänt sen senast och så vidare. We'll be right back.
Vad tycker du om det här? Nej, men schysst. Få lite feeling från de gamla vinyldagarna innan CD:n tog över DJ-båset. Man hade lite engelska 12-tummare med diverse bra house. Det skulle kunna ha varit en 15 år gammal house-klinod, men jag tror det är modernt eftersom du har valt utav dina nya låtar. Nej, du har rätt. Du är så du pinpointar precis som det är. Min spaning som är att man blir sugen på DJ och att det känns väldigt spelvänligt. Det är en reissue på en låt från 1998, släppt på Wrong Recording, som är Brighton-baserad tech house label. Det var lite längre än 15 år, 19 år. 19 år till och med. Fel på 4 år, men det var... Ja. Låten heter Breezing Through med Silver Lining. Och det här tycker jag gillar när trummor är så här. Det är ju inte särskilt kanske krångligt, men de är balanserade så extremt snyggt i mixen. Och de är ganska breda och har inte så mycket botten. Det är klassiska techhouse-trummor tycker jag, som är enskilt. Om man tar ut trumman så kanske inte är jättespektakulärt ljud i sig. Men för den här typen av groove och den här otroliga... Ja, det blir väldigt, väldigt lush ljudbild tycker jag. Jag skulle kalla det här Kalle Danulf House. Ja, det kan jag tänka. Typ sånt som jag lyssnade på Peter Dans back in the days. Mm-hmm. Sån musik som man tyckte under programmet, det här lät bra. Och sen så tänkte man, här skulle jag vilja ha. Och så har man glömt att skriva ner låttiteln. Och sen hittar man inte på skivan. Men det gjorde inget, för nästa onsdag kväll fick man höra en annan låt som var ny och bra. Eller hur? Ja, men lite så. Det är ju... Ja, men det här kan man ju höra. Det är ju... Om man bara vill liksom tuna in i ett annat rum. Om man är på lite dåligt humör eller någonting. Och så just det här, som du säger, att lyssna på ett radioprogram. Eller som ni kanske gör nu som lyssnar på en podd. Att man kommer in och så hör man någonting som är... Det är ett habilt bra groove. Och jag tycker att just det här... Ibland kan man bli så trendkänslig musik. Men jag tycker att... Det här går ju sällan ur... tiden. Det är ju funktion. Det är ju en vit t-shirt. Liksom. Jag tänkte, det låter ju rätt fräscht. Det var väl en ny reissue. Så den kanske är lite ny master. Nej, det är inte det. Utan reissuen har jag beställt, men den har jag inte fått hem. Så att det här är, ja, det är den som man kan köpa. På, alltså den som verkar vara original mastern. Jaha, ja, låter lite... Men vilken artist har vi sagt det? Silver Lining. Heter så mycket som Asad Rizvi, kan han heta så? UK. Brighton, som jag förstår. Labeln är från Brighton. Jag vet inte om han är baserad där. Asad Rizvi, ja. Wrong heter labeln. Känner säkert igen loggan. Lite så här roliga bokstäver. Ser ut som en sån här, du vet, clowner. De här vanliga clownerna som... De snälla clownerna. De har såna här djur. Vad heter det? Ballongdjur. Texten ser ut att vara gjord med ballongdjur. Ah, ja. Ja, men det är väl typiskt Brighton det. Det är Fatboy Slims fel att han skojar till hela stan. Ja. Lite gladare, lite mindre kol, sot på väggarna. Man får ju inte skämta bort housen eller? Samma med Fried Record. Ja, men han är ju skämtsam. Ja, men ja. Alltså, glad. Alltså en liten latcho approach allting. Med glimten i ögat housen. Ja, det ska vara glädje att spela musik. Och musik ska vara glädje. Det kan man ju tänka på logotypen på Sudden Friday. Är inte det ett litet glatt hus det? Jo, det är väl. En liten stuga som har en ögon och gör två tummar upp. Så stämmer. Det är som Nervous Records. Han som får håret avklippt av en vinylskiva. Ja, det är väl fantastiskt. Ja. Undrar vem som har gjort det? Nu lyssnar vi på något annat här i bakgrunden. Ja. Vi kan låta det. Vad har hänt sen senast? Du har varit i Söder... Vad sa du? I Järvsö då? Järvsö. DJade i morse. 9:15 började ambient morning DJ set till ett forum träff för musik. Länets arrangörer var där. Det var riktigt nice, kaffe och ambient. Håller ni på att liksom bryta nytt affärsområde där med tidiga spelningar? Anna-Karin var här förra avsnittet också och pratade om just det här morgonpasset för DJs. Ja, men det, då hinner man med podd på kvällen, ambient på morgonen. Det är hur bra som helst. Ja. Och på helgen kör du vanligt bargig då, eller? Ja, det blir det. Det var väldigt länge sedan jag spelade skivor nu. Det är sånt här långt uppehåll har jag nog inte haft på flera... En och en halv månad, tror jag. Vi får pausa inspelningen sen och alltså, träffas och mixa skivor. Man får inte förringa alltså, lusten i att spela skivor.
utan det här måstet att leverera för en publik eller någonting. Det är rätt kul att bara mixa musik. Ja, men det har jag gjort hemma. Men det var länge sedan jag hade ett bokat gig. Men det har jag medvetet gjort också. Så men jag kan boka dig hit. Ja, men gör det. Mm. Du, det här tycker jag är kul. Jag sitter ju här, jag ska berätta, försöka måla en bild. Vi sitter ju liksom i utkanten av Gävle. Vi sitter i väldigt fina lokaler, högt i tak, bra naturlig absorbering här med olika materialvaror och så vidare. Det finns lite bjälkar och tinnar och torn, tänkte jag säga. Men, och så sitter jag här och så har jag en dator och så får jag ofta låtarna innan på en USB-minne. Och det här glädde mig att den här kom upp i listan. Det här är ju en klassisk artist som jag tror inte vi har spelat i podden innan. Jag tror, eller så har vi pratat om det. Vi har nog pratat om det, och framförallt Labeln. Jag vet inte om det här är också släppt på Hyperdub. Nej, det är inte. Det är Burial vi spelar. Ja. Från Brighton till London. Hoppet var inte jättestort. Det är släppt på Keysound Recordings. Det är fint. Kommer in här eller lyssnar du? Med Temple Sleeper. Ja, Tempelsovan. Det här låter ju väldigt rave det här alltså. Ja, jag älskar gamla rave soundet, och det här är ju en riktigt fin pastisch på det soundet, men det är ju lite odd ändå, som brukar vara med Burial, men det är lite så filmiskt och... Ja, men det är ju det, i och med att låten tar så, alltså arrangemanget är ju nästan uppbyggd som scener, som du säger, med filmen. Alltså, det är så här, låten låter som The Matrix. Jag tänkte just, det låter lite som så här, vampyrjaga-filmer. Ja, Blade eller Matrix. Ja, när man ska, det här, jag tror vi har varit inne i den här diskussionen förr, när man ska göra ett sound till en nattklubb, och det låter alldeles som på riktig nattklubb. Nej, det här är ju en sån här låt, ja. Så här... Interiör nattklubb, hotfull stämning. Folk dansar inte i tempot som låten spelas. En lite slow-mo dansar. Så är det alltid för ljust. Alltså på dem, alltså det är sällan jag tycker att de fångar det, alltså ljuset som är på en nattklubb i film, men det har väl med saken att göra att det blir för stroboskopiskt. Det beror ju på vad det är för typ av film också. Är det en main, då brukar de hålla det lite ljust. Är det indie så kan de vara lite mer. Och så kommer de upp och ska prata med varandra, och så pratar de helt normal ljudnivå fast de står mitt på dansgolvet. Mm. Låter lite som vi gör kontra musiken just nu. Vad heter den... Nej, det här blir jättedåligt. Vad heter den låten som han Nicolas Winningren har gjort med... heter det någonting med Ryan Gosling? Så finns det massa snygga klubbscener. Det är inte den här Place Beyond the Pines, utan det är en annan film som han har gjort. Och inte Drive heller. Nej, jag har ingen aning. Strunt samma. Bra ljussättning i alla fall. Ja, men den här gillar jag. Nu var den ju riktigt konstig. Ja, underbar. Men jag snabb googlar lite som jag gör. Resident Advisor ger den här låten 2,3 av 5 i betyg. Ja. Det är lite ett bottenbetyg. Speciellt för att vara en hjälte som Burial. Ja, men Resident Advisor brukar ju sällan... Vad ska jag säga? De recenserar den här på grund av att det är Burial som har släppt den. Säkerligen. För annars tycker jag i regel Resident Advisor-recensioner... har ju ofta ett spann
mellan 3,8 till 4,6. Ja, det är ju där det ligger. Det är sällan man ser en etta. De har ju en tendens att inte recensera det då annars. Sant. Nej, men det är väl i allmän intresse Burial-släppen, men jag förknippar ju han mest med, han var ju väldigt hemlig när han kom. Jag vet fortfarande inte, jag kommer inte ihåg om identiteten är röjd. Jag ska inte säga att jag har följt det jättenoga över tid heller, men vad heter den? Archangel, den här för liksom genombrottslåten som är så fin. Jag vet faktiskt inte. Ja. Men den, jag tror inte identiteten allmänt röjd, mer än att den är röjd på så vis att en människa. Att ja, det har outats. Att det är en person, ja. Ja. Mm. Som är UK-baserad. Mm. London. Eller vet inte heller. Jo, men det tror jag. Ja, det står det. Jo, men jag tror man vet vem det är om man googlar lite på, som man söker. Ja, men hur skulle du, är det där någonting du skulle kunna spela någon gång? Ja, för mig själv. Och ja. I en podcast. Ja. Det är inte någon dansgolv, tror jag. Bra podcastmaterial. Men jag ser inte heller vilken typ av klubb som skulle spela det. Det är nog stor teknoklubb och sen när man verkligen har publiken med sig på riktigt. För den är ju lite för stökig för i dagens mått. Men den känns ju också ganska trendig på något sätt när han har producerat den. Att han vill göra något flippigt. Ja. Jag vill ha, om ni som lyssnar har tips på liknande musik som kan få stå jämsidigt i sån här låten. Så kanske man kan göra en liten hemband, alltså compilation med låtar med liknande sound. Ja. Det skulle vara... Är riktig rave det nya ravet? För det fanns ju en scen som kom som hette New Rave som egentligen var något elektropop. Ja, just det. Lite Ed Banger toucha lite på det soundet. Ja, precis. Klaxons och så vidare. Ja. Då skulle det vara nu rave kallas det. Men det var ju inte så mycket, det var kanske känslan rave, men musiken hade ju inte så mycket, varken tempo eller instrumentering hade så mycket med original rave att göra. Nej, det var mer färgglada, alltså artworken ja. Till allting. Nu har vi styrd mjukvarusynt och så någon som spelar gitarr och sjunger och trummaskin. Ja. Så kunde det ofta vara. Det här är kanske mer neo-rave. Ja, precis. Eller ja, vad ska jag säga? The second coming på riktigt. Alltså verkligen renaissance-rave. Ja, just det. Nu har vi något annat här i bakgrunden som också är critically acclaimed. Det känns som att podden är... Nu har vi lite fingret på UK och samtid. Att vi tar upp verkligen nya låtar som ändå har funnits i medvetandet ett tag. Den här tycker jag är fantastisk. Manchester-producenten Floating Points. Som även är neuroforskare till vardags. Jaha. Eller ja, neuroscientist. Är man inte neuroforskare då på något sätt, va? Ja, jag tror forskar det. På hjärnan. Vad heter den? Det har jag glömt bort. Mark någonting. Låten är i alla fall jättebra. Nyaste kom för en vecka sedan kanske. Som heter Ratio. Full mix. 18 minuter lång. Så vi ska gå in här någonstans. Och sen ska du få säga om det är bra eller dåligt. Grymt. Men jag tror jag fick bild framför mig att en producent med Manchester kostym satt. Jaha, du tänkte så. Tyget, inte stad. Thank you.
Ja, nu går vi in igen. Den här kan man ju lyssna på i sin fulla prakt på Spotify till exempel. Det finns på blandad plattform. Och det finns en radioedit, men den kan man nästan, ja jag vet inte, den kan man skippa. Man ska lyssna på full mix har jag alltid sagt. Finns det en full mix, då är det dit man går. Eller hur? Håller med. Hur lång radio, om originalet är 18, hur lång är radion? Ja, det är väl 3:21 eller något sånt där, medioker tid, vad heter det? 18:48 klockan den här in på. Det är någonting med Floating Points. Det finns en annan låt, jag vet inte om vi har spelat den, men den som heter Nuison då, som också, det är med den här botten. Han har någon botten som är så fin tycker jag, för att delvis har den här, det är typ en shaker som ligger mufflad och som är ganska bred. Egentligen ska man inte mixa brett i botten, men här får det lov att vara. Det blir liksom just när han släpper på efter den här överstyrda synslingan som kommer och går, och så går den ner, så gör den där så mycket och det rullar på väldigt fint. En mjuk men tuff botten. Håller verkligen med. Alltså det är snygg proddat. Det är lilla vi har fått höra. Heter han Mark Stewart? Nej. Men jag kan inte släppa det. Har han släppt en radioedit? Den kan inte vara 3 minuter lång. Vad då? Nej men det, alltså om en originalet är så lång. Det går ju liksom inte att ta ut en 3 minutare. Nej. Det är som att säga att man har sprungit maraton när man har sprungit 100 meter. Ja, nej, nej, ja men det finns en radioedit. Jag har inte hört den heller. 3:21. Var det 3:21? Ja. Vilken, jag gissar bara. Det var så. 18:48, ja. Men nu ska vi se. Den här går ju att spela, tycker jag. Alltså den här kan man ju spela delar av. Det tror jag. Den här är ju också, ligger ju... Det finns en variant, 12:an har någon variant när det är extrakt. När själva synslingan är nästan själv. Att den är, jag tror den heter Reconstructed 12:an. Att du får varken radio eller full mix, utan du får en dubb och sen en... En med, som heter Organ bara. Oh, spännande, låter ja. Som preppat för lite remix eller mix mashups. Mm. Det kommer mycket bra musik på senaste. Det vad heter Fortet har ju även släppt nytt och Deep Chord. Kommer med fullängdare. Så att det känns som att hösten, det finns mycket där ute att leta efter om man är sugen på nytt. Ja, det droppar in en hel del. Och vet du, det tänkte jag att vi skulle spela idag, men det har jag glömt att med. För jag har inte hunnit lyssna in. Carl Craigs album Versus har nu släppts. Vi spelade en låt från den tidigare. Ja, men precis. När han har orkestrerat gamla klassiker. Precis. Och jag har hört en till låt från den. Sen har jag inte hunnit lyssna in med mer. Så det ska bli lite spännande att lyssna in det. För den tyckte jag var väldigt fin, den förra låten vi spelade. Tekno, ja, det var. Och orkester tillsammans. Vilken var det? Det var inte Atlas. Den måste ju vara med. Det är ju en favorit med Carl Craig. Shoutout Malin Hedman som brukar alltid spela Atlas. Ja, så var det. Atlas. Ja, men den är med här. Det är bra. Den är med på skivan också. Carrie Chandler har släppt Diddy Kicks skiva också. Det kan ju vara bra på riktigt. Det kan, ja, det börjar med Leroy Hudson låt Soul, New Soul. Så det kan vara ganska deep om jag inte kollar in fortsättningen av den playlisten. Chiasmos har släppt nytt också. Mycket nytt. Ja, bra. Tellier också. Sebastian. Sebastian Tellier. Det är ju bästa, nu är man ju partisk, men det måste ju vara topp 10 Eurovision Song Contest. Topp 3. Ja, nästan. Riktigt bra. Men det är soundtrack till serie. Music from the original series A Girl is a Gun. Mm. Apropå serier och sånt här så måste jag tipsa. Det kommer väl idag när vi spelar in Epically Later. Det är jag som gillar skateboardåkning. Har sista avsnittet med Harmony Korine, regissören. Vi pratade om det tidigare. Spike Lee har även varit med i den här. Eller inte Spike Lee, Spike Jonze givetvis. Vilken dålig felsägning. Dålig. Spike Jonze kan man rekommendera. TV? Ja, eller TV-serie. Intervjuserie. George Michael dokumentär. Det har jag inte med, men den var riktigt bra om man gillar musik. Det är fin dokumentär, ligger på SVT. Bra tips nu. Mm. Ska vi kolla in. Det finns mycket att plocka av i hans karriär. Mm. Fast Love är ju lite av en, det är en riktigt bra låt alltså. Den här, den skulle vi vilja ha, den här snurrstolen med högtalare som man sitter.
Du, vad har hänt sen sist? Du har spelat Ambient Mornings, du har varit ute och rest ganska mycket. Nej. Har du inte, nej, tror jag inte. Laben då? Det är lite upcoming grejer. Jag ser i playlisten att vi har lite som kommer senare. Vi har släppt två kassetter. Jag vet inte om vi hade släppt förra podden, men Dos Cassettos. En med A Thousand Mouth. Jo, men det spelade vi förra. Aha, det är toppen bra. Bra. Säljer på som smör. Och förra fredagen släppte vi Morgondröm med Lenberg. En limiterad på kassett. Limiterad 60 bitars kassettupplaga. Den är bara släppt på Bandcamp än så länge. Så vill ni ha den, köp den där. Ni får med download-kod. Och det är fantastisk EP, eller minialbum kallar man, med 5 låtar med smooth, silkeslen ambient. Ganska melodiskt, men ändå stillastående med framåtrörelse. Är det någon rytm, är det lite, har rytmerna fått ställt sig åt sidan? Ja, det är pure ambient kan man säga. Det är intressant. För Lenberg känns ju som på senaste har ju varit väldigt väldigt rolig att lyssna på rytmiskt, just att det är extremt svängigt och intressant och energirikt. Så det ska bli roligt att lyssna på ambient projekt från. Ja, men det, jag tror att gör man ambient, då spar man lite på krutet till trummorna, så blir nästa EP som kommer ganska snart också, den blir mer täckig. Mm. Man spänner bågen lite sen för att skjuta av en teknorökare eller en Chemical Brothers sound liknande kommer. Men skit i den så länge. Morgondröm är ute. Mm. Du, apropå label och sånt där och Known Associates och så vidare, så har vi fått en demo från Malmö, va? Du, jag vet faktiskt inte var han bor. Jag antog att det var Malmö, men för att det brukar vara från Malmö när vi får demos. Men jag vet faktiskt inte. Skulle man kunna leva under parollen alla demos här från Malmö? Det tycker jag. Det. Nej, för vi fick från Ängelholm senare, och det ska jag redan nu säga, lyfta på hatten. Pollenkungen som vi spelade i förra avsnittet, ja, har levererat remixmaterial riktigt bra. Som vi så glatt efterfrågade lite spontant. Jag har lagt rabarberdricka på, ska jag säga. Så Ica-vågen med Pollenkungen blir snart en maneten edit, tror jag. Maneten deep dub, ja, kanske. Det blir någon form av, nej, dubb ska jag inte, men jag ska göra något, längre av det i alla fall. Någon edit av någon form. Spännande. Jag vet inte om det, men det kommer lyssna, så kommer det nog inom några avsnitt skulle jag säga. Men det här är inte det, utan det här är någonting som heter Bounce Daddy. Låten heter Ghost Night. Yes. Jag kan säga, jag har fått så grymt mycket demos senaste tiden. Och jag har hunnit lyssna igenom en del. Och det är jättebra grejer. Och bara idag, jag tror jag har fått 5 demos. Jag satt i bilen på vägen hem från Järvsö. Då bouncerade ner 5 demos. Så jag har läst mejlen, men jag har inte hunnit gå in och lyssna. Men det verkar bara textbeskrivningar, så verkar mycket intressanta grejer. Och det är vi ju superglada för. Vi kanske inte kan släppa allting, men det är alltid en bra början på en framtida relation, kan man säga. Som till exempel den här Bounce Daddy. Vi släpper inte albumet som han skickade, men vi spelar låt och han kommer vara med i den kommande Because We Love Music compilation som startar 1 december. Jo, men det där tycker jag är bra, just att kunna ha de formerna också, att det inte måste vara hela släpp hela tiden, att det finns fönster för compilations eller andra paketeringar och så vidare. Det är väl jättebra att du har ett bra flöde på demos in. Är det lite olika stil som vanligt? Olika stil, mycket bra ambient faktiskt, och det kan man säga, jag är ju svag för bra ambient. Det är också, om man säger, jämför med dansmusik och sådär, som kanske är lite mer hitbetonad, och, eller inte hit, som är timingmässigt mer viktigt, så är ambient mer tidlös. Mm. Och, men ja, det finns ju ingen så här trendig ambient, eller finns det det? Eller kanske inte lika tydligt liksom hype. Finns det en Skrillex för liksom ambient-genre? Nej, men jag tänkte på det när jag lyssnade på Tale of Us, den ambient-albumet de släppte. Ja. Jag tänkte att det här är liksom big room ambient. Det är väl lite stråkar och lite piano och sådär. Även om det är midi-piano som låter lite sunket. Men jag tänkte att det här är väldigt episk big room ambient. Mm. Och det var lite sånt jag spelade i morse. Det är lite lätt att ta till sig sådär. Lite bra.
ja, men väl producerat. Det är inte så mycket dronigt, det är mer komponerat. Mm. Så, men det är, ja, det är väl en väg man kan gå. Men den här demon, vad heter han? Bounce Daddy. Bounce Daddy. Mm. Har spelat i elektropopgrupp som heter Code 64 tidigare. Så mycket mer info så vet vi inte. Mer än att han skickar väldigt sköna låtar. Låter fint. Vi lyssnar. Yeah. Bra att du tog med det här. Ja, men det... Hur länge sedan var inget 303 förra episoden, tror jag. Nej, jag tror inte heller det. Det var ju för lite knar förra. Så att det är bra att vi har varannan knar. Det här gillar jag. Gillar den här slingan som kommer in. Alltså den lilla hooken. Den som ligger där uppe. Den är fin. Avskalat men ändå väl producerat, väl arrangerat. Sen gillar man ju den här typen av elektro där man kan unna sig rätt fläskig snär liksom. Ja, just. Men jag, nu borde jag gjort min spaningsresearch bättre, för det är ingen spaning. Men är den här typen av elektro på väg tillbaka mer publikt eller kommersiellt? Tror du det? Ja, nu pratar du med mig om trender. Jag skulle säga... Magkänslan. Magkänslan ljudbildsmässigt, ja. Sen har jag en trendspaning att tempot går upp. Mm-hmm. Men den här går ju ganska liksom, det beror väl på vad man gillar, men just, jo, jag vet inte, jag kan tänka mig, jo, men ja, svaret ja. Men det tydligaste trenden jag tycker ändå, det är ju att saker går lite snabbare. Ja, ja. Eller har jag fel där? Är det bara jag som har börjat spela alltså snabbare? Om rave-trenden håller i sig så borde ju även BPM:en åka upp. Mm, det är lite så jag tänker. Sen gillar jag det här alltså att det får vara mer elektriskt igen. Det är ju ändå 10 år sedan 2007, och 2007 var väl Electro House, var det inte det? När kom Put Your Hands Up for Detroit med Fede Legrand? Ja, det var nog typiskt 2007. Kan det vara det? Eller är den tidigare ändå? Jag tycker att mycket, man bör ta avstamp där när man pratar trender i alla fall. Put Your Hands Up for Detroit. Och sen så därifrån är ju på något sätt, det är ju graalen av trend. Och sen så tar man det därifrån egentligen. Ja, ja. Vet du, jag tror det handlar om att när hårdvarutrenden började, folk började köpa på sig syntar och grejer, så har det tagit några år innan alla har lärt sig syntarna ordentligt. Och att nu har tiden kommer till att när inte syntarna styr oss utan det är vi som styr syntarna,
då blir det melodiskt och välproducerat igen, fast det är hårdvara. Och då blir ju soundet från syntarna ganska tongivande. Mm. Så då ligger elektro nära till hands, tänker jag. Ja, men jag gillar ju den typen av produktioner mer, för att det har varit mycket, vad ska jag säga, mycket av elektroniska musiken som är rätt main har varit att mycket av trixen och fixen man gör är i datorna. Det finns väldigt mycket, ja det är ju också en äldre, men sådana här beat repeaters, och det är väldigt mycket mjukvaru-plug-in som man gör ganska mycket med för att fräscha upp själva arrangemanget. Medan den hårdvara, då blir det mer, du har två stycken händer och sen så skruvar du på det, och sen så kanske egentligen, ja men det blir filtrering som för det framåt, och trumprogrammering, att det är mer fills. Jag har alltid varit så, det är ju för att jag kanske inte är ett, kommer från ett musiker, men jag har ju gillat att stacka trummor och små fills och applicera grooves på trummor och sitta och klä. Alltså vanlig editering i ett trumtrack tycker jag är roligare att göra än att hålla på med några fläskiga liksom effekter eller ja. Mm. Jag vet inte, förstår du vad jag menar någonstans? Ja, ja, precis. Att om du hamnar ut en schysst sekvens på en liten butikssynt eller vad du nu har för hårdvara, och så spelar du in den och sen så med filtrering, och sen så jobbar man med, lägger på lite andra melodier och har en basgång, och så håller man på med trumprogrammering. Ja. Eller? Ja, jag hängde inte riktigt med där. Men jag tummar upp ändå. Jag tror jag var med. Ja, men ungefär. Ja, för att jag... Ja, jag vet inte om jag förklarar det dåligt heller. Men jag vet inte, om man tänker ren liksom, dataproduktion kan ju bli väldigt slick och väldigt, kännas lite överjobbad och sökt liksom, hur man jobbar med effekter och tricks i datorn, medans hårdvaran mer straight. Ja, men som du säger också, att man lär ju lära sig den på ett helt annat sätt. Ja, så blir det. Och varför jag tror att det här är gjort med hårdvara, för att jag fick med ett foto på herr Bounce Daddy, där han glatt håller i en T505 och en SH01 med sådär man hänger som en keytar. Oh. Inte jättefan av keytar spelandet, men det är väl kanske för att jag inte gillar gitarrer, och det påminner om en gitarr, fast det är som något sånt härligt har... som synthesizer. Jag kan tycka att gitarrer kan ha sin plats också. Det beror lite på vad det är för typ av... Ja, men de har väl haft så mycket plats i popmusikhistoriskt. Ja, jag tycker, alltså, de har jag liksom... tycker det är för lite gitarrer. Alltså, det för... Nej, men det här, du kan inte säga att det är för lite gitarrer. Ja, jag tycker att det är lite för lite rockband i alla fall. Ja, alltså rockpopband. Äntligen. Du har ju får vi lite lugn och ro. Ja, du säger så. Jag kan tycka att det kan vara schysst med en disco, house disco låt med ett litet liksom, någon som står och plockar bara, strammar lite. I och för sig, nu är den trenden över, i och med att man skulle säga att Daft Punk gjorde en revival när Get Lucky är gitarrbaserad. Jo, världens bästa. Ja, men den är ju också gammal nu. Så tåget har gått, det är ingen gitarr längre, vi bestämmer det nu. Så får vi hålla på den ett tag. Men sen kan jag tycka så här, hårdvara i grund och botten tycker jag att det är väl... Jag tycker att det ska vara en mix, ja. Precis som det alltid har varit. Man kan ju spela in någonting i en dator, sen kan man väl... Eller någon form av... editerare, sen får man väl klippa det här bäst man vill, men det är schysst om du har fått en bra tagning in, vad det än kommer ifrån. Så är det väl? Jo, men så, absolut. Ingen kedja är ju starkare än den svagaste länk. Du säger så är det. Du, apropå produktion och allmän, nu ska vi spela Dava presentera förmodligen Classic. Den här känns ganska rak. Men den här är väl mer en trummaskin och någon form av synt. Men det är nog kanske lite dator i den här då. Men det är framförallt vocal tracken jag tycker är väldigt bra. Vi ska kolla om du har hört den här förr. Yes, och lite tillbaka till grunden med Dava presenterar förmodligen en klassik är att, är det en klassik? Det är det du frågar. Det är en frågeställning. Ofta så kan jag fiska ju för, precis som du säger, det är ju... Jag spelar en låt som jag har spelat mycket och tyckt om, som har hängt med över tid och jag tycker har fått för lite uppmärksamhet. Och så försöker jag få en andra spin på det. Kan också vara liksom en dold agenda för att känna att jag bara spelar bra låtar när jag spelar, för att jag liksom pluggar de här låtarna ganska mycket. Ja,
Men också det att jag brukar gå i, den här hittade jag på någon gammal CD som jag hade hemma hos mamma och pappa, så att då, jag brukar leta igenom gammalt. Men vi ska vi lyssna på den här. Just det, här är en sån här bumpeluring på den. Det är classic. Gillar den här lilla skriket i bakgrunden. Nej, jag kan inte ens sjunga så. Jag sitter ner. Skulle behöva ställa mig upp och komma in den. Ja. Och så den här är ju fin. Här, vad säger man? Clavesen? Ja, det är när man trampar i klaveret. Clave tramp. Ja, nej, men vad heter det? Väldigt bra låt tycker jag. Mycket fin. Lite väl drogromantisk kanske. Ja, det kan man ju säga. Det kan man flagga han, upp för. Han berättar väl om en egen upplevelse. Ja, man skulle kunna säga det. Marshall Jefferson. Sa det var Marshall Jefferson och Nosa Heads med låten Mushrooms från 1996. Det, ja. Soap Records. Men det här är någon form av re-edit. Det är någon extended version. En liten ommixning. Som kommer nyligen eller? Nej, den kom 20, ja, jag vet inte när den kan komma, tidigt 2000 kanske. Jag tror det är så att jag hörde den här låten förra veckan i den här lokalen när Malin Hedman var här och spelade in en DJ mix. Då är jag nästan säker på att hon spelade den här låten, så, för jag tänkte direkt när du drog på den så kände den här har du spelat som mig förut, men har du ju inte, så då är det nog Malin som har spelat. För jag har nog inte. Så kan jag nog ha spelat för henne för att det här, men vi spelar mycket lika låtar. Det gläder mig att höra att du har hört den så nyligen.
Då tänker jag och Malin ganska lika när det kommer till Deep House. Ja, men har väl spelat i 10-15 år. Ja, det blir så. Det borde väl jämna ut sig. Ja, men det gör väl det. Man, precis, det liksom, man delar lite skivväska. Det blir så till slut. Vad heter det? Men den är bra den här. Sen är det en drogromantisk text. Men det kommer man ju inte undan när man håller på med dansmusik. Så är det. Det är ju en kärlek. Alltså, den har ett fint budskap. Och jag tycker att alltså, det är ju någon form av frihetskänsla i lyriken egentligen. Och sen så tycker jag att den process, alltså själva processningen av rösten är väldigt bra. För själva produktionen är så clean och ganska flytande. Och den kan jag tycka låter inte så analog alls, utan ganska producerad och programmerad. Medan den här spoken word vocalen är lite halvt distad och inte, den har sina fläckar. Och det är kontrasten mellan den och den här mjuka bädden som den bara flyter fram över. Och så bygger det på kort där med lite så här små effekter med till rytmen. Jag tycker den är bra. Gött. Vi säger att det är en classic. Ja, men vad bra. Jag tycker att det var någon gång jag snurrade till det. Senast var det ibland så hittade jag inte riktigt med det här segmentet. Men den här gången man kan inte ha hur många klassiker som helst. Jag tänkte, innan vi går vidare, apropå classic. Kommer du ihåg förra podden så spelade vi en folkhouse-låt. Ja, just det. Ja, Blue Pedro. Blue Pedro med Bullion. Ja. Och vi har fått en lyssnare som har reagerat på den här låten. Elin Julström Lord. Mm. Som kände igen låten. Och hade hört den i något skotskt sammanhang. Så hon började leta. Det är lite svårt att leta. Alltså, har man hört en melodi, vad ska man liksom googla på? Mm. Men hon fick fram att det är nog samma som Mike Oldfield har spelat in den här, samma melodi, och då heter den Sailor's Hornpipe. Och den finns på Spotify. Och det är nog samma, det är väl en klassisk liksom tradd. Tradd-ar. Uh-huh. Så tusen tack Elin för den, vad heter det? Inputen och letningen. Och sånt där gillar man. Alltså man blir ju klok av det här. Det blir ju bildning på något sätt. För att Blue Pedro, vi satt här och gissade. Det är ju mycket gissningar. Det flaggar vi upp för. Både du och jag, Anna-Karin. Att det kändes som någon klassisk traddargånglåt. Men vi var inte i Skottland. Dit kom vi inte. Utan det är därför ni lyssnare är så bra. Som har koll. Och tack. Jag skulle ju tro att det är någon som har tagit den midi-filen. Från den klassiska låten. Jo, men det var vi inne på. Ja, det är bara, att det är lite tv-spelskänsla. Ja. Och nu när det är audio to midi är det ju ännu enklare. Om man hittar en rätt strippad audio så kan man ju lätt få fram midi. Förr var det lite så här att man fick midi var ju ringsignalsformat. Fanns det mycket midi för. Ja, det är sant. När det var polyfoniska ringsignaler, då var det väl midi, va? Kunde man lyfta in i Fruity Loops och så kunde man slags. Ha. Ja, precis. Ja. Aqua kunde man göra en egen re-edit på med ny synt och så vidare. Skottland alltså, vad sa du att det var? Sailor's Hornpipe med Mike Oldfield? Ja, eller det finns en inspelning. Mike Oldfield, det är hi-fi det. Ja. Hi-fi, är det trendigt igen? Eller lo-fi har varit trendigt länge. Är det hi-fi, det nya lo-fi? Ja, det där är ju precis som HD och 4K. Samtidigt som man tittar mer på saker i mobilen. Det blir bättre och bättre som unique selling point. Och samtidigt så kollar vi på sämre, mindre skärmar. Så vad är hi-fi? Skärmarna är väl bättre? Ja, i och för sig med mindre. Jo, men det är ju ingen megupplevelse som en 4K-skärm i 58 kvadrat. Jo, fast folk sitter så nära med mobilerna direkt mot hornhinnorna. Och då blir det sen, vet du, att det där är ju uträknat. När de kommer hem sen och så kör de Miracast, där det är AirPlay, det där innehåller över till sin vanliga liksom 1080p-tv, då tänker de, du, här nu kan jag se pixlar, vad är det här? Got finns ju 4K, tänker de. Nu lär jag springa och köpa en ny tv. Så det där är liksom att man börjar småskaligt, du får en liten snippet av liksom riktigt krispig bildkvalitet och sen så ska du börja hitta fel hemma på den där tvn som var så bra för några år sedan. Det är, men 4K har sina fördelar. I stora large venue så är det ju bra. Alltså stora tv-apparater för många personer, då vill man ju ha krispigt. Ja. Eller om man sitter nära. Det är alltid bra. Bra om man ska kolla på bandet. Ja, men det är ju alltid bra stora eller små skärmar. Desto närmare man kommer. Sen på långt avstånd, då kan man nöja sig med 1080p.
Det är samma om jag spelar upp en 320 MP3 för dig på en riktigt bra ljudanläggning, men den står väldigt långt bort. Det spelar ju ingen roll, eller hur? Nej, det låter nog hyggligt ändå det. Så att oftast när jag ska spela just på den här bandan som jag brukar ställa ut i gathörn lite där, då brukar jag, bara för att få ner filsizen, så brukar jag, då kan jag köra 128 ibland. Då rippar jag om, säger jag. Skit in, skit ut, jag kan göra en 128 av det här om min bandan ska stå i ett gathörn. Eller på ett tak. Bandare? Ja, nej, jag brukar ha en boom också som jag ställer ut här och där. Gör lite så här löpande ljudtester med folk. Ja, precis. Jag var inte riktigt med. Teknoenkäten.se. Ja. Du, vad heter det? Ska vi lyssna på Slims smala skiva? Ja, vi är från ett segment till ett annat. Från ett segment till ett annat? Du säger så, det. Man blir lite sugen på rapmusik, tycker jag. Ja, ja. Det här var ju, av alla dina konstiga, trasiga skivor så hade du här mest soul. Ja. Det här är ju, alltså det blir ju bara konstigare och konstigare. Men det här är ju nog, det här är ju jättekonstigt, det är knappt så jag förstår själv. Konceptuell skiva, det är en 10-tummare vi lyssnar på. Från en dubbel 10-tummare. Och det är grundkonceptet är att de har bjudit in 4 turntablists som i någon livesammanhang för något år sedan. Det är en ganska lång historia, men, och de spelade in allting och sen så släppte de här livespelningarna på vinyl då. Och det är inget konstigt med det, men grejen är att spåren korsar varann på skivan, så alla 4 spelningarna ligger på och korsar. Så därför låter det som att det är liksom hipp och happ, alltså att det blir det, alltså vinylspåren korsas. Ibland så följer den med, ibland hoppar den till nästa livespelning. Så du kan aldrig lyssna på en enskild livespelning, för men de finns ju där. Men det går, därför låter det aldrig lika. Varje gång du lyssnar så hoppar i nålen olika i de olika spåren. Jaha, så det blir olika rent fysiskt sett, så det går inte att återskapa liksom samma, utan den hoppar. Nej, nej. Det blir alltid en randomizer av de 4 livespelningarna. Och det spelar lite roll, så nu i och med att jag la på nålen lite längre in också så fick jag en annan, ja. Ja, det spelar ingen roll eftersom den hoppar i olika. Ja. Du tänkte att du har 4 järnvägsspår och så korsar de lite och så släpper du tåg på den. Den kommer ju åka lite, den kommer ju säkert spåra ur. Ja. Och då är man ute på gruset och åker där, blir hackigt. Många skulle säga att det här har spårat ur. Ja. Men det här är rätt nice. Men det är en konstig livespelning. Vem är det som spelar det här av en turntablist? Ja, men det, så, har väl hört när jag hörde just gå här gå liksom vocal. Ja, jo, i och för sig. Men det kan ju låta för jävligt emellanåt. Men det är inte, det är liksom inte DJ Premier, DJ Large, vad ska jag säga? Nej, det är nog Tony Tonka och vad heter det? Vem ska vi meddra in i vad heter det? Det där har... DJ Mustard, 3 liksom kända, eller Scott Storch som DJ är, utan det är lite olika genrer. Ja, det är lite mer avantgardistisk noise som Vinyl Terror and Horror, den danska duon, eller inte ADHD, vad heter de? DBHG från Västerås också, turntablist massakrerare, typ, eller tänd vätska på skivspelare och tänder eld och kuttar ihop trasiga skivor och sådär. Det var ju så. Var du på Café Spegeln när det var någon som spelade, tog fram en Dremel och körde en elgitarr med? Ja, det var jag som bokade. Det var DBHG. Var det det? Ja, precis. Ja. David Bremer. Var som bokade. Ja, det kunde man vilja tro. Det här är det var ju lite, det var effektfullt. Ja, det var, så ska en gitarr spelas, tycker jag, om den som instrumentet ska framföras på en scen. Men Dremel? Ja. Man borde börja sälja det på Forsan. Jag är inte säker på att det var en Dremel. Var det inte en cirkelsåg?
Ja, men det kanske var. Vad är Dremel då? Är det en slipmaskin? Ja, det är väl märket på något som tillverkar så här multiverktyg. Börjar rätta mig på byggmaterial, ja. Så kan det vara. Nu ska vi lyssna på något betydligt mer slätstruket. Det här är fint. Det är från de här Cocktail de l'amour. Fint namn. Är, ja, sen. Men det är jättebra. Ja, det är ju en passning där. Det är, vad heter det? Fort Romo har vi pratat om. Ja, de har varit med. Live at Robert Johnson Afinados. Jules Etienne, Triangle des Bermudas, alltså Bermuda triangeln. Massimiliano Pagliara Remix. Det här är väldigt bra. Vad tycker du om det här? Det kanske är en standard för dig, men det finns grejer med det här jag gillar väldigt, väldigt mycket. Helt okej, men det var... Nej. Nej, jag är ledsen, men det här var lite för slätstruket faktiskt. Vet du vad jag gillar med det här? Ja, det får stå för dig. Jag kan köpa det också, men det jag tycker är så bra... Jag gillar ju stora reverb och så friställda stereo delays när man har den, för det här låter ganska programmerat till mig, men det finns någon otajthet som är sökt och det gillar jag när det bara fluttrigt. Och sen det händer ju inte jättemycket, men det är ju en sån här låt. Nej, men jag tycker det är en remix också. Man kanske ska lyssna på originalet, men jag tycker remixen är bättre än originalet. Jag gillar just det här att det bara det sprudlar ganska mycket om ljuden. Jag förstår att du gillar det. Estetiken påminner ganska mycket om sättet du skapar musik. Men då tycker jag att du gör mer intressant musik än det här. Ja, det här var lite luftigare ljudbild. Det brukar vara lite tyngre. Men, ja. Nej, men tack för det, men jag vet inte. Ja, men du ser likheten i alla fall. Jag inspireras av sånt här, för jag tycker att det är ganska... Nej, men jag gillar det här elektroniska, det är ganska flytande och får vara ganska
stort och rymdigt. Men om du är maneten som är nere i vattnet och simmar, så är det här en livboj som flyter på vågorna. Ja, okej. Ja, det var en fin jämförelse. Den heter i alla fall Bermuda, Les Triangles Bermudas. Det är ju ett spännande ställe. Finns det? Det finns ju, det är ju dokumenterat. Sen är ju liksom själva effekten av Bermuda Triangeln är ju ytterst, det är ju mystik. Det är en förhöjd mystik. Jag har hört att det var en kamerateam som skulle flyga dit, alltså dokumentär om det. Jag vet inte om den har färdigställts. Nej, det tror jag inte. Det är ju känsligt det där. Jag har själv faktiskt flyg... jag vet inte, men jag har flyg i närheten i alla fall av Bermuda Triangeln. Mm-hmm. Jag tror inte att den är exakt spesad heller. Jag tror inte att om du flyger över så ropar de inte, ja, och precis idag på In-Flight Entertainment visar vi Baksmällan 2, serverar juice och flyger över Bermuda Triangeln. Det tror jag inte är en vanlig på, utan jag tror att man flyger över där och sen så pratar man inte mer om det. Nej. Försvinner man och ja, då får man väl hänga där helt enkelt. Tänk om det kan vara ett svart hål. Ja, just det. Men glänta lite på dörren till andra sidan, så ja, att säga. Ser man fladdrande Bermuda shorts som flyger förbi där. Nej, men det är intressant. Intressant. Vad vet du om Bermuda triangeln? Att flygplan försvinner där. Ja, båtar då. Har ju försvunnit båtar innan. Innan det fanns flygplan, då försvann båtar. Innan det, då var det liksom de större typerna av valar och kaskelotter och så vidare som simmade in, och sen såg man inte mer av dem. Är det inte lite som... Och innan det, på kritatiden, då var det alltså mollusker och amöber och sådana här undervattensdinosaurier som paddlar förbi, och det var ingen som vet vad de tog vägen här. Ja, det är sant. Innan, jag tror det, innan det var det stora flak av magma som flöt förbi, och sen kom inte de ut där på andra sidan. Nej. Så att det finns en historia. Det är liksom, det är ett traddar av trianglar. Vi börjar... Det här blir den där du och jag. Det är därför det är en bra, för nytillkomna lyssnare, så är det bra att vi håller det här, att det varannan gång så blir gäst, så det inte bara blir liksom flams och flabb. Vi ska avsluta den här inspelningen med en låt som kommande Lamour-släpp. Vi har pratat lite om det här, va? Har vi gjort, men vi har inte spelat den här, va? Nej, det tror jag inte. Men jag tror vi har spelat en annan låt. Nej, vi har pratat om det. Göteborgs Elektronikerna har vi spelat någon gång, för de har remixat Fontaine bland annat, som vi spelar i podden. Men nu, de släppte deras debutalbum Nattrafik. Det är väl ett år sedan ungefär nu. Och nu kommer uppföljaren Nattrafik Remix. Det vill säga albumet i remixad form. Det är ett klassiskt remixalbum. Den släpps digitalt nu på fredag den 27 oktober. Det är en bra lineup med remixare. Till exempel Dödselektro. Superbra Dödselektro. Göteborgs Elektroniska själv, Lenberg har gjort remix. Magnus Moody, dubb techno. En som heter Martin Seiner, bekant namn, och Slimvik. Men det vi lyssnar på i bakgrunden, som jag pratar sönder nu, är Motormännen remix. Hur många remixar har Motormännen gjort tidigare? Det här är första. Ja, kanske. Jag tror det nästan det. Vi säger att det första, så blir det jätteunikt. Ja, de är annars känd för Original Material, som sagt. Verkligen. Så, Göteborgs Elektronika med låten Nattrafik från albumet Nattrafik, och nu Nattrafik Remixed, Motormännen Remixed. Och vi tackar för oss. David Holm heter jag. Victor Slimvik Seiner. Följ på Insta, gå in på Lamour Record Store, kan man kolla skivor. Like Lamour på Facebook. Vi hörs igen om 2 veckor. Skicka demos och liksom låttips och så tills vidare. Får ni ha en trevlig sluttamp på oktober. Ha det gött allihopa.